you can tell who I am. Och här är alltså P4 Göteborg och P4 Sjuhärad med en extra sändning med anledning av att skådespelaren och journalisten Lasse Brandeby avlidit. Lasse Brandeby har avled natten till idag efter en tids sjukdom, 66 år. Mitt i en alldeles tom park, mitt i skuggan av Göteborg. Ja, där befinner jag mig nu. Och det hållet finns inte en enda människa. Om vi vänder oss så och tittar bakom grindarna, där står horder av miljoner av göteborgare som håller på att spränga grindarna för att komma in och förlusta sig i Liseberg, i Sverige, idag, mitt här i verkligheten. Och bara några sekunder så kommer vi att slåta